Sotis, hör du att han skäller? Ja, hur är läget idag? Läget är bra, jag ser på TV. Vad ser du? Ja, så Johan vann. Vad kul för henne. Hon är väl söt den tjejen, va? Tycker du inte det? Såg du reportaget när hon gick och matade korna? Ja, men hon gick ju med sina brunbrända, vältränade ben och sitt underbara, lockiga hår. Och gick och matade kossorna hemma på gården. Och de kom springande som hundvalpar till henne. Ja, det var ju kul för henne. Ja. Vi får se, vi har inte lagt planer än, men vi ska ju lämna Buddha någon gång här imorgon. Ja, vi hörs sen. Vi är ute vid professor nu. Ja, ha det bra. Hej. Så på det. Du filmar? Ja. Ja! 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 Kom där! Ja! Wow! Ja! Alltså. Röda. Så Buffa, så går vi videre. Kom Buffa. Ja. Duktig. Duktig Budde. Kom så, Tissen. Kom så. Oj. Oj, hvor kan jeg. Åh, hvor